Hej allihopa, välkomna till en video. Jävligt kul att som är fett under. Nu befinner vi oss utanför Globen. Idag är det match. Idag är det Sverige-Ryssland och det är fan ryska nationalsången också. Hur som helst, idag är det Sverige-Ryssland. Vi är på plats, vi är här och även dags för ett nytt diet-avsnitt. Vecka nummer dos. Uno dos, jag har fan gått på spanska. Jag säger det. Jag kan räkna till uno, dos, tres, cinco, seis, siete. Ja, vi går vidare. Nu ska vi då möta en profil, en konung. Och det är som sagt Sverige, Ryssland idag. Folk skriker konung, där har vi konungar. Tjena. Ja, det är mycket bickor här runt omkring och det är jävligt trevligt att se. Hur som helst, nu ska vi in till Globen där. Kolla lite match, idag är det gym, idag är det käk, idag är det hockey. Idag är det trevligheter helt enkelt, häng med in till Globen. Läget? Tjena. Här är då profilen jag snackade om att vi ska träffa. Vilka vi ska titta på? Men det har jag sagt 5 gånger. Ryssland, Sverige. Sverige-Ryssland blir det. Bra. Ja, exakt. Jag har hockeykunskapen koll. Hockeykunskapen är på gång. Ryska nationalsången. Kan du den? Jag har den faktiskt i min Spotify-lista och jag har haft den i 3 år. På riktigt? Jag lovar dig. Den ligger i Bogdan. Ni som följer den listan, ni vet att den finns där. Så det är inget skam, ingenting. Louise, vad är det här? Jag vet inte, det här är så spännande. Det kan vara så att jag har liksom köpt in en liten surprise till alla hockeyfans. Vad händer om jag, alltså jag, Samuel då, kör ett jävligt hårt skott där i mål? Får jag ett flak eller två eller vad händer? Ja, nu försvann ju profilen här så. Vi glider in här och vi får lite H2 blandat med kolsyra och smak och lite koffein. Lite yoghurt, lite Nocco Miami. Ja, lite Nocco Miami kan man också säga. Jag kan inte vänta, jätteledsen. Vad händer här? Det man ska göra, man måste sätta 2 av 3 skott. Och då kan man få hockeymerch från CCM. Hej, får jag testa det? Ja, du får testa. Men tvek om du kommer sätta någon. Men vi kan är testa. Du alltså, så här. Jag har ju då... Nej, men i mina gamla dagar, då var jag en konung liksom, så att säga. Bränna! Bränna! Det ser ut som att han har varit på Gran Canaria. Jag vet inte. Frasse, nu är det så att du kommer ju tävla mot Alpstig och Samuel. I det här. Vi är minst exakt lika dåliga. Ja, jag tror vi är lika oking på det. Så... Det blir skitkul. Tjena. Nu ska vi skjuta lite skott här. Jag tävlar då mot Alpsig och Frasse de Konung. Tjena. Om vem ska han träffa mest här. Vi, nu sätter vi den här. Nej. Kom igen, tuttarna klar med en. Nej, det gör de fan inte alltså. Nej. Nej, miss. 0-0. Satt någon? Snyggt! En satt! Frasse konung leder. Alpsig. Gör sig redo. Den är mitt på. Då har vi 1 mål, 0 mål och 0 mål. Min största dröm, och jag har försökt med det här så många gånger, det är att någon ska gå fram till Louise och ta en bild med henne. Jag har riggat 3 subs vid 3 olika tillfällen. Louise bara nej. Alla gånger. Men vet du vad? Det hände i Åre. En kille kom fram. Det är du, Louise Nebel. Jag känner igen dig från Sampe V2s blogg. Jag vill ta en bild med dig. King. Så det är en bild. Ja, fick en bild. Mäktigt. En bild och en knapp. Vad sa du? Jag har en konung här på ryggen. Vad sa du? Hör du? Alpsig. Fina romer. Fina romer. Och vad mer? Det är smarrigt. Fan, det är typ samma bränna. Det är bara att samla tröja på sig. Ja, men typ. Ja, men... Fan, ni är typ rätt bra på hockey, vi har hört. Det blev ett VM-guld. Nej. Ja. Sista perioden är liksom 5-2. Och jag glömde fan säga det. Vi hade ju en tävling på Noccos Instagram. 2 konungar skulle gå på matchen mot. Ja. De sitter här. Ja, bra. Riktiga king. Nej, men vi degar sönder och det är så 5-2 och där har vi, tror jag. Här har vi. Det är klart. Ryssland, de är dock King Kong som då faktiskt, måste jag säga. Jag gillar deras låtar. Hockeyn är slut och vi drog hem till dig. Till mig. Och
käkade lite och du hämtade lite träningskläder och så vidare. Så nu på väg till gymmet faktiskt, nu ska vi slakta lite, det måste vi ändå göra också. Gymmet stänger om en timme och 10 minuter, minjatas. Så vi får se om vi klämmer upp någon pasta här. Och idag är det tuttar och kage som gäller, vilket är jävligt nice. Och många kanske undrar vad jag har käkat och så vidare idag. Så min frukost blev det här, jag smäller upp det nu. Tre käkar jag i morse, jag vet inte exakt kalorierna, men om jag ska uppskatta så vet jag faktiskt inte heller. Men skitsamma, det är inte jättemycket. Det är inte tyngdefrulen, det är en deciliter havregryn och ja, med vatten då, havregrynsgröt. Och så var det typ kanske 3 skedar med kvarg, vaniljkvarg, utan tillsatt socker. Och så var det 4 stycken linskakor och en sån kaka är 14 kalorier. Vilket då blir att det blir någonting... 28-46. Ja, exakt. 46 kalorier där med lite kaviar på, vad blir det då? Jag vet inte. Och sen var det en banan till det. Så en ganska low-cal frukost måste jag ändå säga, som mättade rejält. Oj! En proteinbar kommer jag på nu också. Flög upp 200 kalorier. Skitsamma! Kan det ligga runt 2000 kalorier om dagen. Och nu när man tränar också och så vidare, då bränner man ju ändå en del kalorier också. Säkert en 500-600 eller mer eller mindre, jag vet faktiskt inte riktigt. Och sen nu käkar jag 4 knäckebröd med kaviar på. Ingen spar, ingenting. Så, och nu är jag på väg till gymmet helt enkelt. Så får vi se om vi kan få till något bra pass. Så nu ska vi testa ett nytt gym, eller jag har kört det en gång innan. Men jag har aldrig filmat det, jag har gjort någonting där. Och du har faktiskt aldrig kört det. Nej, kör man upp till vänster? Det ligger rätt nära mig. Det borde du nog göra. Nu drar vi till slaktusområdet så ska jag köta lite WhatsApp. Alltså, här ska gymmet ligga någonstans alltså. I det här området. Känns lite random.org om jag får se det själv, men nu blir det lite ljus. Nu ser man bilar, man ser allmänheten liksom, man ser trafikanter, individer, kanske en satslogga snart, vad vet jag? Jag vet inte mycket, men det är, ja, det är ett industriområde då vi är i. Så det är lite så här random ändå att de har ett, att de har ett gym här, men alltså ett satsgym. Det är så här. Ja, där har vi det, sats. Let's pop this shit. En skön update på vad som händer. Jag har hittat ett par fett snygga byxor här. Jag vet inte vem som är. Alpsi glömde shorts, så jag får köra mina brallor jag liksom kingar runt med. Alltså på riktigt, utomhus. Så jag filmar ju dem, jag har gjort det innan också så det går. Då får du köra mina Leondalen, helt enkelt. Ja, det kommer bli jävla bra tryck. Han kan inte köra i jeans liksom. Det är svettigt om något liksom. Så nu stänger gymmet om 45 minuter, ovanligt att vi är här. Sista sekund, men det är faktiskt 1 maj idag, det är röd dag. Vi trodde de stängde senare, vi drog inte. Vi kör halva passet här, så då kan vi köra andra halvan på Odenplan. Stämmer bra, snygga. Alltså, jag känner, hur chill inte det är. Man ser lite lallig ut. Problemet är såhär, du kan inte komma till gymmet och köra cardio för du hade inte haft tofflor på dig. Du kan inte heller lyfta tyngd för du hade inte haft tofflor på dig. Men du är bara här för liksom langa bickan liksom. I alla fall mina strumpor, jag vet inte vad ni tycker, går sönder för hela tiden. Det där är sanning, för det är såna här, det där är sanning. De här svarta mattorna, som såhär crossfit mattor typ. Ja. Det är typ sådana på alla sats numera och de sliter så jävla mycket på strumporna. Och då går de bara sönder och man kan inte knalla runt utan. Det är skönt, det är mysigt. Det är liksom lite hemtrevligt. TB när jag gymmade i foppatofflor, minns du det? Det är grejer. Det där, det var fan grejer. Nej, jag ska in för att skaffa mig några tofflor så kör vi. Kolla hemtrevligt där ser ut. Han bara ligger och bänkar med tofflor på. Alltså han skulle kunna vara hemma nu. Men han är inte det, han är på gymmet. Det är helt otroligt alltså. Jag kommer börja med lite snedbänk, så här ligger jag på och köra. För det är faktiskt jävligt skönt med att börja med snedbänk. Det är faktiskt ett jävligt bra tips. Övre bröst liksom. Hur känns det? Jag vet inte, alltså jag har typ lite ont i halsen, jag ska vara helt ärlig, jag är jävligt rädd för det. Men igår var jag ute, det var val och så vidare, jag var nykter, ja. Men vi träffade några grabbar, vi hade skitkul med, så vi så här skrek på skitlänge, alltså jag bara skojade liksom. Skrek skitmycket, så jag vet inte om det är ont i halsen, jag har skrikit eller om jag börjar bli sjuk. Så jag är lite rädd för det bara, men annars så kändes det bra, jag har kontakt. Kör vidare, kör lite bilbas på det. Tjena, hej Sverige, för att uppdatera vloggen lite tror jag. Vi kör lite allt möjligt. Så trycker här. Vi trycker lite här. Lite där. Det är 24 minuter till gymmet stänger. Det är ja, lite stress men ändå bra tryck.
Eller vad tycker vi? Ah, vad sägs det? Bra tryck eller? Bra tryck. Alltså vi supersatte ju typ 3 övningar samtidigt. Jag vill bara säga också en grej. Vi filmar inte varje set för er som undrar. För man kanske tror bara, men vadå, kör du bara 3 set på det? Nej, alltså det är ju typ, jag brukar filma typ hälften av alla set jag kör. Så om jag filmar 3 kör jag typ 6 set. Som sagt, vi supersattar fett mycket så de stänger väldigt snart. Då försök få med så mycket som möjligt. Kör vi det. Alltid de som lämnar gymmet sist, har du tänkt på det? Ja, det var för att vi vill ha med. Fan, synd att vi inte är här först. Jävlar, vad har du fan på din grej? Man är här först och lämnar sist, då jävlar, då är man fan... Då är det fan 8 hour gym arm challenge. Every day. Var öppet 8 timmar idag. Det var det? Ja, 11-19 timmar. Bara rush in bara. Står där, övernatta, som de gör på Ikea Off-White Drop. Ja, de släpper ju den Off-White skiten nu. Tror jag, art eller vad fan. Ikea i collab med Off-White. Grejer. Det där är... Det är lite sjukt faktiskt. Okej, nu är det lite random.org här. Jag sa, det kommer ingen lapplisa hit nu. Stängt slagshusområde nu liksom en... Ja, på Valborgsmässesafton, vad fan blir det nu? Valborgsdagen eller något. Arbetarrörelsens dag idag. Ja, exakt det. Så jag bara, det är lugnt. Nu är det upp till bevis. Vem har rätt, vem har fel? Jag tror inte de har varit här. Alltså vi har bara gymmat en timme. Ja, jävligt ormigt. En timme har vi gymmat liksom, så vi får se nu. Om det inte är så, jag har en tes. Där springer ut rapplyser för det har varit match. Och det är ju precis här. Och att de typ har tagit en snabbis förbi här och kollat om det är några tjommar. Som har fått paket här. Nu kollar vi här då. Nej, men det ser rent ut. Nej, det ser jävligt rent ut. Ja, man är inne på det. Jag har en jättefin lapp här som jag gjorde. Där jag skrev 18.01 första maj. Inte för att man inte behövde. Nej, men det är bra. De kanske tänker så här, bara shit, vi är snälla som du sa. Ja. den är fin. Hur som helst, nu ska vi hem till mig. Och först ska vi typ och köpa lite grönsaker tror jag. Ja. Kanske typ någon ris eller någonting, vet du fan. Sen ska vi hem till mig och göra lite dietcheck. Wow, vad gott. You gotta do. Go green. You gotta go green. Green. Vi är inne på City Gross i alla fall. Det första man kommer in och man ser det är liksom Marabou. Marabou. Man går till vänster och ser Nutella. Vi hittar en pastaavdelning här. Jag tänkte idag ska vi testa på lite olika typer av pasta och hitta så här lite så här low carbs, mycket fiber, kanske lite protein också i det. Jag vet inte, det står gains där, men det står grains. Nu ska vi se, per 100 gram så är det 350 kalorier, är det mycket? Vi kollar typ sån här, 359, nej vad fan. Oh, go green. Nej, go. Inte idag. 350, fan. Linspasta, det är väl 335, det är så man kommer ingen vart. Men vad, det här är jättekonstigt. 349. Här är den jävla fibergrej. 350, alltså what the fuck. Alltid. Dubbelt så mycket fiber, jag bryr mig inte om fiber, jag bryr mig om kalsen alltså. Bara köpa en 6 sån här. Budget liksom, fattar den? Kicka den. Vi letar vidare lite och sen hörs vi när vi ses lite. Men först vill jag bara säga en sak. Tack som fan till alla som har skickat DMs och snaps och grejer. Och ge mig tips och tricks vad man kan käka under diet. För alltså, jag vill bara säga, jag är inte en jävla gud. Jag kan inte allting, alltså vad man ska käka och vad som är gott och vad som är low cals och bla bla bla. Jag har inte koll på allting, jag har koll på lite så här grunder och så vidare. Och lite, ja men roliga grejer sådär. Så verkligen, big up och tack som fan till alla som insta DM och grejer och följer den här resan. Jävligt kul och tack som fan, nu letar vi på lite grejer. Antingen så att vi pasta, eller så att vi... Det här är 334 kalorier per 100 gram. Pastan har 350 per 100 gram. Alltså så här. Men sen får man ju tänka på vad det är för kalorier också. Ja, det är sant. Det här är alltså pasta är bättre kalorier än marshmallow kanske. Men alltså helt ärligt, alltså jag trodde fullkornspasta och det alla så här go green grejer var liksom low carbs, men det är inte, bara som vet. Det är ju fan skit alltså. Ja, fucking skam. Ris är väl typ så. Ja. Ja, nej, vi köper lite grönsaker. Det var ju fusk. Langa hit den igen. Så kila lite bara. Vad jävlar, va? Vill man göra det lätt för sig, då tar man bara en sån här mixad, ekologisk isbergssallad liksom bara. Smack it. Man tar inte en, man tar två. Man tar inte två, man tar tre. Men det var en annan. Det var en annan. Avokado, nej det är faktiskt kallt. Avokado är ju fucking... Det har vi på calorie challenge. Lite majs, 60 kalorier ungefär per sån här liten burk. Helt okej. Okay. Man känner jävligt gott. Det är jävligt gott faktiskt, jag tycker det är bra. Så vi kör på det.
Så, då ska vi bara till det sista här i handlingen. Ett godisland. Och det här vädret är inte någonting att hänga i granen, om man får säga så alltså. Nu har vi handlat lite och nu ska vi hem till mig och göra lite gatcheck. Sen är det imorgon i skolan igen. Som jag sa i förra videon, exakt när vi stod vid parkeringsplatsen här. Det här var inget lov så att... Nej, det var inget lov faktiskt, det var det inte. Vänta, ska vi gå igenom vad vi har köpt hemma eller här? Vi tar det hemma. Ska vi ta det hemma? Det är inget skönt väder. Det är det verkligen inte. Så nu drar vi hem till mig och gör en liten haul. What's up? Trött? Ja, bakis. Det var ju... Alltså faktiskt inte, det var ju Valborg igår. Det var det. Fan vad det såg ut som jag ljög när jag tittade på Samuel sen som jag svarade på den här frågan. Det har faktiskt inte alls varit farligt idag. Jag fick ändå en del sömn och lite mat i min när jag somnade, så det är ju... Man lever ju. Man lever. Och nu ska vi leva ännu mer, för nu är vi hemma hos mig och nu ska vi visa lite. Vad blev det för Coop? Fan om jag hade varit på Coop och handlat också. Coop. Det här är såhär skivad, svarvad kolrot. Det är absolut inga kals, men det blir lite matigare. För att man måste ju bli mätt. Lite i alla fall. Det måste man. Vi gör så här, vi slänger upp allt här. Tomatoes, hallå. Okej. Okay. Den här är någon jävla kul grej jag köpte. Extra mild kaviar med dill. Den ska bli intressant. Där var det slut. Det vi köpte var då en kvarg, en naturell. 0,2% fetthalt. Kvarg är jävligt bra när det gäller det. Jag har hört att man kan göra, blanda det här med fullkornspasta och tonfisk. Alltså röra runt så blir det typ alltså, asgott till. Och då är det liksom, det är protein och det är low cal. Så det här har jag hört, det var ett tips. Så det är Charlotte som har skrivit till mig på Instagram. Så verkligen. Mycket grönsaker idag. Och sen som du sa det här då. Det här är jävligt nice. Det här är liksom en typ version istället för linskakorna. Jag tror en sån här grej innehåller, vad var det? 20 kals. Okej, en linskaka 14 kals. Så det här är liksom 6 kals mer. Men det här är lite mer... Det här är faktiskt lite godare tycker jag. Jag ska visa hur stora de är. Det är en sån här liten rackare. Jävligt små egentligen, men jag tycker den är jävligt god. Och så var det då lätt crème fraîche som vi ska blanda runt med srirachan. Och ser det, du sa att det ska vara jävligt gott precis. Jag hoppas det. En ny kaviar, då kör vi på Kalles faktiskt. Kör på Kalles. Och sen den här rackaren. Lite majs och lite mer grönsaker helt enkelt. Men jag är jävligt sugen på hur smakar. Vi tar en sån här. Den här kavian. Det här ska bli intressant. Kaviar med dill. Ja, det där var skumt. Alltså. De har ju oftast dill på typ äggmackor. Det stämmer, det stämmer. Nu ska vi se. Det var många som skrev i förra videon att de inte gillar kaviar. Så det var lite tråkigt att säga. Men många skrev även att de gillade kaviar. Okej. Okay. Nej men vi bara... Bra krisp. Mm. Det var ju fan gott. Det var fan gott. Ja, man känner lite dillsmak, det gör man. Mm. Inte för mycket faktiskt. Det var helt okej. Riktigt hatnätigt tryck. Fan gosso. Men nu gör vi lite mat. Jag tror det blir fullkornspasta med tonfisk och lite grönsaker. Alltså jag kommer hem hit och bara känner lite kladdkaka. Alltså bara... Bam. Nej fy fan. Teder har bakat en sur... Vänta, jag behöver mer så här. Kladdet. Alltså Teder... Mm. Det är så jävla oschysst. Det här. Det där, alltså det där. Det är grejer. Jag vet inte, jag har typ inte bestämt mig för om jag ska ha någon cheat meal eller någonting under de här 5 veckorna. Men om jag ska ha det så blir cheat mealen, alltså ni måltiden, blir fan kladdkaka. Jag råkade pilla på den där, men jag har inte vågat äta. Råka! Råkade pilla! Men jag har inte vågat äta än. Nej, det jag tycker inte det är schysst någonstans verkligen alltså. Och lite glass. Lite glass? Vattnet kokar, och det betyder vad? Jag kör i allt. Vilka det där med vatten. Jag bara sa med dig absolut för lite vatten. Så bara... Vattnet kokar precis över, men jag räddade lite snyggt. Tomato. Nej, men sen ska vi göra majs, vi ska... Ska vi verkligen ta det? Ja. Okej då. Vi kanske inte behöver det om vi håller på att ta... Vet du, pasta. Exakt. Sallad. Nu börjar det hända grejer här. Pastan är klar. Majset, det blev en hel del majs som ni ser. Men vad fan, det är så jävla gott alltså. Hittar du någonting här? Fan, det är inbrotts. Då har vi en. Då har vi två. Det är lite problem här. Jag har bara två såhär tonfiskburkar kvar. Och det räcker inte. Så nu tar vi lite makrill också. Och det här är fan en gåta som det här är gott att blanda. Så tonfisk och makrill med tomatsås. Alltså det är tomatsås i själva makrills
grejerna. Så det här blir jävligt intressant. Alltså jag vet inte fan. Vi kollar hur det är så får vi se. Vi ses när allt är klart så... Ja, fan. Det är dags. Och jävlar, det här får ju fan inte spats upp. Jo. Fy fan, okej. Okay. Det här ska vara en deckmåltid. Till två personer. Ja, tjena, allt bra eller? Ja, nu måste vi bara blanda runt lite där utan att spilla, för man vill inte... Så vi ska bara blanda runt lite, får vi se hur det blir. För vi vill ändå få lite kaninmat också. Men nu är fan, alltså helt nu är det fan tvek om vi behöver den här såsen och grejer. Nej, det kommer vi inte behöva nu. Nej. Nu hade man ju blandat med tonfisken direkt. Ja, exakt. Så nu kickar vi bara det här. Det här blir nog nice alltså. Ja, det spårade ur lite där när Samuel hällde ner ett helt paket pasta och typ tre burkar majs. Vi väger på vågen. Det väger ungefär 3,5 kilo. Allt det här, all den här maten. Det är då pasta med makrill och tomatsås. Det är isbergssallad, det är majs, det är tomat. Och det är ungefär det. Så väldigt mycket utav allt möjligt. Väldigt mycket av lite. Ja, väldigt mycket av lite, ja kanske, jag vet inte. Men ja du, ska jag dra en liten taste här? Ja. Och kolla hur det smakar. Vi ska inte checka upp allt nu för jag som tror det. För det här är liksom... Ja, det blir liksom ish matlådor sen, eller vad fan det blir någonting. Och på tal om matlådor kommer jag faktiskt få hem matlådor av ett företag imorgon faktiskt. Så till nästa avsnitt så kommer jag tipsa om lite nice här matlådor. De är riktigt, riktigt bra faktiskt. Så här bara svensk mat och så här bla bla bla. Så jag kommer tipsa om det i nästa avsnitt, eller typ nästa video någonting. Så det kommer, det gör sig fram emot det fett mycket. Jag har aldrig testat de matlådorna, men det ska tydligen vara riktigt bra grejer. Vi drar lite en taste här och bara kollar. Försöker få med så mycket som möjligt liksom. Ja. All typ av mat är gott om man deffar. Det här är ändå nice. Det måste jag säga, det är nice. Okej. Vi käkar vidare lite grann. Så ses vi när vi är mätta och belåtna. Förmodligen, hoppas jag. Så det blev en hel del mat över. Så jag gjorde lite matlådor faktiskt. Så nu är det fyra matlådor med makrill, det är tonfisk, det är fullkornspasta, det är tomater, isbergssallad och majs i alla de här. Så nu är det lite matlådor, så det är nice. Jag vet inte när jag ska käka dem. Imorgon typ tror jag. Så like på det. All right, så nu sitter jag i mitt rum här och klockan är 00:20. Skola imorgon, glöm inte bort det, fan. Det ni har sett nu fram till, ja ni har snackat nu, har jag redigerat klart den här videon. Och under den tiden så märker jag att alltså, jag börjar fan bli sjuk tror jag. Alltså jag vet inte, det där med att jag bara skriker och grejer att det skulle gå över det med halsonten. Alltså det, jag tror inte det är så. Jag har lite ont i halsen. Det här är fan, aj, fan alltså. Så jag vet inte riktigt. Jag får se hur jag känner mig imorgon. Jag kommer uppdatera lite så här på stories och så vidare. Så om ni vill ha en update om hur jag mår, hur träningen går, hur dieten går, hur livet går, följ mig på Snapchat och Instagram. Allt kommer upp här. Bam. Bam. Följ mig, lägg till mig, vad fan det heter, jag har ingen aning. Där uppdaterar jag lite mer helt enkelt, om ni vill följa hur allting går. Jävligt segt om jag blir sjuk nu, för då betyder det att jag måste vila från träningen. Och om jag vilar från träningen, jag kan inte deffa och liksom inte träna. Då kommer jag tappa all muskelmassa, då kommer jag bara bli en vandrande pinne, det vill jag inte bli. Så då kommer jag behöva käka igen, alltså så här käka liksom mycket mat igen för att liksom behålla kvar figuren. Och sen liksom börja träna igen och sen börja deffa igen. Alltså det kommer gå liksom minst 1,5-2 veckor för att jag ska komma liksom tillbaka dit där jag var. Det är nu liksom. Vilket är jävligt jobbigt. Och jag har inte tid att vara sjuk. Alltså verkligen, verkligen inte. Jag vill verkligen inte. Så det är så alltså, fan. Skitsamma, det är som det är. Man kan inte göra så mycket åt situationen. Och det suger. Och jag har Sveriges sämsta immunförsvar. Det vet ni förmodligen. Men jag vet det själv i alla fall. Fuck, alltså det här är så jävla onajs. Alltså helt ärligt. Hur som helst, jag hade tänkt att börja ha en sån här frågegrej i varje den här typen av serien. Eller avsnitt, vad man ska säga. Alltså jag vet inte fan vad jag är. Vad snackar jag om så här. Så det jag vill att ni gör, det är att ni kommenterar en fråga om träning, diet eller vad det nu kan vara. Så kommer jag besvara den frågan till nästa avsnitt som kommer nästa vecka. Jag vet fortfarande inte vilka dagar jag kommer släppa med avsnitten på. För nu är det liksom en torsdag jag släpper det här på. Vilket kanske är lite sent, för jag la upp första på en tisdag. Och sen så sa jag att jag skulle lägga upp dem på söndagar och måndagar. Så det är fett oklart. Så jag vet inte, men jag tror de kommer komma upp på typ så här tisdagar eller någonting. Jag tror det. Måndagar eller tisdagar. Vi får se helt enkelt. Men skriv en fråga i kommentarsfältet om du har en fråga eller fundering. Så jag försöker svara på det helt enkelt. Annars så
Får ni ha det så jävla bra. Tack och godnatt. Nu ska jag gå och lägga mig för nu är det skola om några timmar. Fucking shit.